Larmcentralen. Vi kommer en gång. Det är dags för utryckning. Bortom horisonten syns en fyr. En hamnstad fylld av äventyr. Här görs alltid goda vänners lag, nya saker varje dag. Men rätt som det är så får någon besvär. Stadens hjältar, stadens hjältar, stadens hjältar är på väg. Bella släcker varje brand för gott. Kalle sladdar runt och löser brott. Olyckskorpen råkar ut för något, men allting slutar alltid gott. För när de rycker ut får vi lyckliga slut. Stadens hjältar, stadens hjältar, stadens hjältar är på väg. Stadens hjältar. På fel spår. Först du tar ett vågat steg, sen flyttar du åt höger. Gör ett skri, ett hopp. Är allt som du behöver. God morgon, Tilly. Har du hört den nya låten ifrån MC Skri? Den kallas för Skrihoppet. Har inte tid nu, Gaffe? Jag är sen med min leverans. Jag har precis vaknat. Jag är så trött på att göra det här varje dag. Tilly. Jag är ledsen att du känner dig nere idag. Sjung en liten sång. Det brukar hjälpa. Vakna upp, lassa på, skynda på och sen tillbaka. Är det verkligen det här allt handlar om? Ännu en tråkig dag för Tilly Tåg. Telefonstolpe, fågel. Telefonstolpe, fågel. Rök på horisonten. Vänta ett tag nu. Rök på horisonten? Det måste vara ett annat tåg. Verkligen? Det var så länge sedan. Jag kan inte tro det. Ett annat tåg. Och han ser så färgstark ut. Vem kan det vara? Jag har så många frågor att ställa. Vad har du varit hela mitt liv? Var kommer de där tokiga färgerna ifrån? Har du ramlat genom en regnbåge? Han kommer närmare. Hej, jag heter Tilly. Vad heter du? Jag heter Larry Tåg. Ett cirkuståg. Wow, vilket underbart liv han måste leva. Titta, där är cirkusen. Så spännande. Jag undrar vart de ska åka sen. Gaffe, har du sett ett cirkuståg åka förbi? Det var smärt och smidigt. Fantastiska färger. Det har jag. Cirkusen kommer hit imorgon, ska du veta. Hurra! Men lyssna här, Tilly. Vi utför ju reparationer på spåren. Så du behöver vara extra försiktig imorgon. Men lyssna här, Tilly. Vi utför ju reparationer på spåren. Har jag berättat hur fint Larry Tåg glänser? Jag har skickat ut två av mina minst upptagna mekaniker för att se till att du är säker. Så se till att du är uppmärksam på alla varningsskyltar du ser. Det ska bli jätteroligt när cirkusen kommer imorgon. Jag kan inte vänta. Här är en annan. Vad är det för skillnad mellan en schimpans och en bärgningsbil? Den ena är en schimpans och den andra är en bärgningsbil. En schimpans! Så roligt! Titta! Vi glömde nästan att reparera den här växeln. Den har fastnat! Vi tar på lite olja. Okej, men vi får skynda oss. Det blir mörkt snart. Jag tror faktiskt inte vi får loss den här växeln idag, Rolle. Vi går hem nu. Men Gaffe sa ju att vi skulle fixa... Vi kommer tillbaka imorgon, innan cirkusen. Det kommer ju ändå inte att köra två tåg på samma spår, på samma tid. Du har nog rätt. Dra en vits till. Varför flyger fåglarna söderut på vintern?
för att det är för långt att gå. Det är ingen idé. Jag kommer aldrig att somna. Larry Tåg kommer om några få timmar. Gå, tiden, gå! Jag vet! Jag åker och möter honom halvvägs och överraskar honom. Håll i lasten, Larry! Det är dags att träffa den nya spontana Tilly Tåg. Men först måste jag sova lite. Tilly! Larry, underbara tåg. Åh! Jag är så glad över att få träffa dig. Det är så många saker jag vill visa dig. Vi ska åka överallt. Ifrån bergen till djungeln. Ifrån Karesuando till Helsingör i söder. När vi vill. Helt utan tidtabeller. Underbart. Han är ett tåg med så många färger. Han är inte som alla andra. Han är Larry, underbara tåg. Han är Larry, underbara tåg. Åh nej, jag har försovit mig. Larry är förmodligen redan på väg. Men vart är du på väg så tidigt då? Måste åka, Gaffe. Jag ska iväg och träffa underbara Larry. Tilly, vänta. Det är en trasig växel på spåret. Det är inte säkert där ute. Okej, Larry. Här kommer jag. Var det där Tilly Tåg? Ja, och hon är på väg rakt mot den trasiga växeln. Larmcentralen. Åh, okej. Klart slut. Hör upp. Tilly Tåg är på väg emot en kollision med ett cirkuståg. Vi måste rädda henne. Och det är riktigt snabbt. Kom igen, Bella. Dags för utryckning! Där är han. Larry, hallå där. Åh, titta. Det där trevliga tåget igen. Men hon verkar åka på min sida utav spåren. Det här kan sluta illa. Stanna! Tilly! Växeln är sönder. Ja, växeln! Den är i fel position. Vänta! Stopp! Och växeln! Jag måste bromsa. Tilly! Bromsa! Jag försöker! Oljefläck! Okej, värt ett försök. Det var nära. Tilly, vi är så glada att du klarar dig. Och din vän också. Åh, Larry. Jag heter Tilly. Jag är så glad att äntligen få träffa dig. Jag är ledsen att det blev så här. Tilly, vad tänkte du på? Ni kunde ha skadat er ordentligt. Nu åker vi tillbaka. Okej. Okay. Låt mig bara få vända först. Min herre, Tilly blev bara lite upphetsad. Får jag prata lite ensam med henne en stund? Jag är ledsen, Larry. Jag utsatte dig för fara. Jag haft det så tråkigt och ville bara få göra något spännande och oväntat. Så som du skulle göra. Som jag skulle göra? Jag har inte alltid varit ett cirkuståg, ska du veta. Från början var jag ett godståg, precis som du. Jag tror till och med att vi har byggts på samma fabrik. Säger du det? Men hur har du fått ett så spännande liv? Jo, jag hade det rätt tråkigt faktiskt. Samma rutin varje dag. Precis som jag. Mm, så jag började på en cirkus. Men kan du tänka dig att även på en cirkus så räknar alla med tåget för att hinna fram till nästa föreställning i tid? För tåg så är punktlighet det viktigaste i hela världen. Verkligen? Ja, även om man är ett cirkuståg. Tilly, du är välbehållen och du har cirkusen med dig. Låt föreställningen börja! Tack, borgmästaren. Jättegärna. Men det får bli imorgon. Jag behöver en god nattsömn så att jag kan göra ett riktigt bra jobb imorgon. Det är vad det innebär att vara ett tåg. Bra tänkt. Förbered föreställningen! Hurra! Jag tror minsann att du har lärt dig någonting idag, Tilly. Ja, verkligen. Du, Larry, har du någon tråkig cirkushistoria så här innan läggdags? En tråkig historia. Alldeles för många.
En gång gav direktören mig fel tidtabell. Där alla sexor och nior var helt ihopblandade, kan du tänka dig. Jag var tvungen att vända dem rätt igen med en liten, liten penna. Och vet du vad? Sen tappade jag pennan. Så jag letade överallt och det tog sin lilla tid, ska jag säga dig. Först tittade jag på plattformen, ingenting. Sen i tågstallet, fortfarande ingen penna. Sen tittade jag ut i förrådet. Först när jag tittade i V-boden så hittade jag den. Kan du tänka dig?